Hej, välkomna! Nu ska vi göra så här med olivera flaskor och bottle flip. Man måste vara hälften vatten i dem. Ja, den ska landa så här. Du fick den där! Och sen var den här uppe och fick den där. Kör inte där uppe, för den kanske ramlar på det här glaset och spricker. Det låter så. Men du måste vara här för att du ska komma och se inte annars. Nice. Jag prickade han. Åh, jag satte den. Ser ni detta? Här är bevis på att det finns... Vänta, ni skulle bara sitta i smotion bara... Det här är jag. Hand, ut med handen. Stannas jag så här med den där. Drar han, drar jag. Nu är min tur. Han klarar inte ens. Han har klarat en gång i sitt liv. Men det är så sönder sakerna. Åh, ser ni detta? Det landar så... Nej, den blev så där. Okej. Jävla kattleksaker. Jag lägger den där borta då. Så, nu. Det är jag som är här igen. Jag har kört 1000 gånger nu. Men vad? Vart fejlar? Jag prickar. Nej! Nej, jag vet inte. Här kanske. Bordet. Jag filmar nu. Åh, oh, det var så nära. Vi kör högt. Okay. Ska du bara sätta jag på sig? Är så här, kolla på min hand. Kolla på min hand nu, Pontus. Ja. Så ja, men jag måste känna... Åh, jag prickar. Det prickar blommorna. Oj. Det var andra gången, så skyll inte. Kasta upp. Kasta upp. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Det här är min. Nej, jag tappar den. Är du klar? Nej, jag måste stanna här så. Vänta! Nu kör jag freakshot på riktigt här. Det finns något som landade så det gjorde så att den landade på huvudet och stannade. Ska jag testa? Ja. Nice. Här kanske. Men nu... Nej. Nej, nu ser du dubbelt volten nu, kolla. Nej, så här gör man dubbla volter. Ah. Eller inte. Ni är på bara sätt. Aj! Vänta, stå sådär. Stå sådär, så ska jag testa att pricka dig. Ah. Gör sådär. Nej, men du ska ju krypa sådär som du gjorde nyss. Så där ja. Rak rygg. Tack. Nu bara får vi tillbaka då kanske du kanske jag får mer tur. Okej. Okej, 1, 2, 3. Ja, man ska kasta till varann. Ja. Sån här. Ett, två, tre. Åh, jag fångar den också. Ett, två, tre. Kolla nu. Ett, två, tre. Åh, jag fångar den. Ett, två, tre.
Nej, jag fick den nästan på huvudet. Nej, mitt lillfinger. Jag slog den så här mot mitt lillfinger, sådär. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Måste jag fånga? Nej. 1, 2, 3. Inspelar vi. Okej, en sista gång. Och en sista gång. Nej! Jag tittar han till där inne. Okej. Och nu blir det kolsvart. Okej, vi ska köra tryckklass med 2. Nej! Den andra gick av. Ja, nu får jag ta 2. Vänta Pontus, ska jag testa med 3 trickshot samtidigt? Ja, som han gjorde. Filmar du? Ja. Den där var sned. Vänta lite här. Åh, nära. Nej, klarade det. Fan. Skoja. Nu kom. Vänta, en. Hörni, vi fångar dem. Jag fick det. 1, 2, 3. Har du fångat dem? Aj, min pung. Vänta. Ta ut den. Lägg ut den sådär. Bredvid. Det är typ som bobbling. Är det min tur? Vänta, kasta upp den här i luften så ska jag försöka pricka den. Okej, nu så kör vi 40 prickar. Vänta, 1, 2, 3. Ett, två, tre. Ja, grattis första gången, eller? 1, 2, 3. Tack! 1, 2. Aj! Åh, jag landade på den! Ja, det var allt för den här. Hejdå!